Man använder sig av klätterutrustning för säkerhets skull, för det är inte som cirkus där man jobbar med risk. Vi vill inte ha risk. Och sen försöker man hitta det dansanta uttrycket. Men man tiltar golvet om 90 grader så att säga. Det måste vara jobbigt. Ja, man får bra magmuskler. Men det är också kul att vara i luften och att vara i höjden. Vad kan besökarna på Landskrona teater vänta sig av er show? Oväntade möjligheter.